Så har det blivit dags för tjejen utan flax att få sin egen födelsedagsvideo. I England hon nu en tid har hållit hus. Nu har hon återvänt till sitt fosterland. Så grattis till dig Johanna, vi firar din födelsedag. Vår egen karoklyft som nog fick ta ett slut när nian vi gick ut och blåst ut slut. Nycklarna dina var sällan på rätt plats, så i god tid var du sällan på lektion. Men vad gjorde det din positivitet? Att överse denna fason. Så grattis till dig Johanna, vi firar din födelsedag. Vår egen karoklyft som nog fick fram ett skrift när nian vi gick ut och blåste ut slut. Till dig Johanna, vi firar din födelsedag. Vår egen karoklyft som nog fick ta med stift. Nian vi gick ut och blåste ut slut.